Nej men snälla Claes, han är ju min tvillingsjäl. Han måste lyda mina order och vara som jag är. Varför då? För han är min tvillingsjäl, det säger de andra medierna att han är. Och jag känner så starkt. Han måste lyda mig, det är bara han och jag som får vara tillsammans idag. Men snälla söta rara tant, fröken där. Vill han det själv? Ja, han är ju min tvillingsjäl. Han måste ju vilja det. Ja, men ville han det själv? Frågar vi tillbaka då, Claes. Han säger ju nej, fast han är ju min tvillingsjäl, säger hon då. Så du vill tvinga honom att vara tillsammans med dig? För att han är din tvillingsjäl, har vi förstått dig rätt då? Ja, säger kvinnan. Helt rätt. Och ändå går mannen vidare utan henne där. Och hon kräver att han ska komma tillbaka, för han är hennes tvillingsjäl. Twin flame och allt vad de fina damerna i USA ett vet. Men vad de inte tänker på, det är att när de tvingar en man att vara med mot hans vilja, då är de kriminella, dessa andliga medier. Även om de är kändisar, så är de kriminella. Och de står utanför lagen. Det går inte att döma dem i en domstol, så de blir mycket kriminellare än mänskligheten tror. Och för det får dessa damer lära sig sent i ett liv att acceptera de inte att männen också har rätt att tacka nej till kvinnor som inte använder huvudet så cleant som hon skrubbar varenda millimeter på diskbänken där. Så får hon veta efter ett tag, var hon beredd att våldta henne?